Åsa Bäckman är kulturchef på Bonniers ägda Dagens Nyheter. Åsas syster Eva Bäckman är programchef på SVT. Eva Bäckman ansvarar för att marknadsföra Stina Wolter, dotter till Sven Wolter som under många år medverkat i SVTs dramaproduktioner. Stina ska måla av nakna kändisar i SVT. Så hur fick Åsa och Eva sina uppdrag? Deras far, Erik Bäckman, har jobbat för både Dagens Nyheter och SVT. Under 15 års tid var Olof Lagercrantz chefredaktör på Dagens Nyheter. Hans dotter Marika Lagercrantz är, precis som Sven Wolter, en mångårig skådespelare på SVT. Marikas bror, David Lagercrantz, skriver åt Bonniers ägda Dagens Nyheter. Det innebär att posten som vd på SVT tilldelas Anne Lagercrantz. Hon kommer från SVTs systerbolag Sveriges Radio och är hustru till David Lagercrantz. Stort grattis!